egentligen från här från början. Har du någon kommentar till konversationen som följer? Den börjar 29 i tredje 2020. Inga kommentar. Primecrime.se. Legendary Egg, som vi i utredningen påstår är Ilja Jurkovic, skriver att han ska träffa Yasin. Träffade du Ilja den kvällen? Inga kommentarer. Inga kommentarer. Varför skulle ni träffas? Inga kommentarer. Sen omnämns Yasin och hans grabbar. Vilka är grabbarna? Inga kommentarer. Inga kommentarer. Varför behöver man lita på Yasin och grabbarna? Inga kommentarer. Är det för att du ska hjälpa till vid kidnappningen av Einar? Inga kommentarer. Sen kommer nummer tre. Och det är en kommentar till meddelande under punkt tre. Inga kommentarer. Är det Einar du kan hämta när som helst? Inga kommentarer. Så har vi punkt fyra. Konversationen som följer under punkt fyra. Vad har du att säga om den? Primecrime.se. Inga kommentarer. Det skrivs att Nisse, eller då Einar, är i studio med Yasin. Var du i studio med Einar aktuell tid den 30 mars 2020? Inga kommentarer. Inga kommentarer. Vilken studio var ni i? Inga kommentarer. Träffade du Einar den 30 och 31 i 3 2020? Inga kommentarer. Fem. I förra föret visades en bilaga där vi påstod att du hade använt dig av Sam Crabs Encro under aktuell kväll. Och det är samma meddelande som följer här under punkt 5 som visades i förra föret. Har du någon kommentar till dessa idag? Inga alls. Inga alls. Har du någon gång använt dig av en Encro-telefon? Inga kommentarer. Sex. Har du någon kommentar till konversationen som följer här under punkt 6? Vänta. Nej, inga kommentarer. Inga kommentarer. Vad hade du för kännedom kring det som planerades? Inga kommentarer. Vad visste du om det man skulle göra mot Einar? Inga kommentarer. Yes. Du ska nu få se några utdrag från en konversation i Samcrabs Encro som vi påstår att du då har lånat den här kvällen. Har du skrivit någon av följande meddelanden? Inga kommentarer. Primecrime.se. Inga kommentarer? Nej. Här, 21.36, så står det den 30.3 2020 klockan 21.36 så skriver Sam Crab till Legendary Egg att han har fått en idé. Var det inte planerat från början hur själva händelseförloppet skulle gå till? Inga kommentarer. Inga kommentarer. I meddelanden som följer verkar det som att Sam Crab och Legendary Egg planerar hur man ska ta Einar. Har du någon kommentar till det? Ingen alls. Yes. Klockan 21.53 längst ner på den sidan du är och läser på nu så skickas adressen Döbelsgatan 60 från Sam Crab till Legendary Egg. Vad har du för kommentar till det? Ingen alls. På Döbelsgatan 60 ligger en studio. Kommentar till det? Vadå? Har du någon kommentar till att det ligger en studio på Döbelsgatan? Nej. Var det där du och Einar var? Inga kommentarer. Åtta. Har du någon kommentar till meddelandena?
Ingen alls. Vet du vad som menas med dem? Inga kommentarer. Primecrime.se. Vad visste du om kidnappningen? Inga kommentarer. Så, nummer 9. Den 31 i tredje klockan 00:21 så skriver Legendary Egg att Aina stoppar Yasin och det. Vad har du för kommentarer till det? Inga kommentarer. Och även i konversationen vid punkt 10 här så står det att Aina eller att Yasin blev stoppad av Aina. Har du någon kommentar till det? Nej, ingen kommentar. Ingen kommentar? Nej. Har ni läst klart? Mm. På sida 2, under punkt 10, så skriver Legendary Egg till Efficient Bonsai att Yasin och det åkte på kontroll. Vilka är de andra som åkte på kontroll? Ingen kommentar. Åkte du på kontroll av polis som det pratas om i chattarna? Ingen kommentar. I ärendet så har det framkommit att du har kontrollerats aktuell kväll på 7-Eleven på Mariatorget. Okay. Och det är kring 00:15-tiden, den 31 i 3 2020. Kan du berätta om kontrollen? Inga kommentarer. Inga kommentarer. Det är väldigt nära tiden som du kontrollerades på 7-Eleven som man nämner i tidigare här att Yasin blev stoppad av Aina i chattarna. Har du någon kommentar till det? Nej. Är det den kontrollen man nämner i chattarna? Ja, kommentaren. När du kontrollerades på Mariatorget, varifrån kom du då? Inga kommentarer. Primecrime.se. Kom du från Döbelsgatan 60 som nämnts tidigare i chatten? Inga kommentarer. Vart var du på väg när du kontrollerades? Inga kommentarer. I samband med kontrollen anträffades en pistolreplika i din byxlinning. Varför hade du den? Inga kommentarer. Till patrullen som kontrollerades så uppgav du att du hade använt den på någon form av inspelning. Av en video. När var den inspelningen? Inga kommentarer. Var den inspelningen? Inga kommentarer. Vilka var personer du kontrollerades med? Inga kommentarer. Hur känner du dem? Inga kommentarer. Till kontrollen på Mariatorget så anslöt ytterligare två personer i en bil. Vilka var de? Inga kommentarer. Varför kom de till platsen? Inga kommentarer. Vad gjorde du efter att kontrollen var klar? Inga kommentarer. I utredning så har det framkommit att Einar har befunnit sig i en musikstudie på Råsundavägen i Solna aktuell kväll. Vad vet du om det? Inga kommentarer. När åkte Einar till musikstudion? Inga kommentarer. Var du någon gång i den musikstudion? Inga kommentarer. Var tanken att du skulle åka till en musikstudion i Solna där Einar befann sig? Inga kommentarer. Primecrime.se. De två personer som anslöt till kontrollen på 7-Eleven i Mariatorget hade innan blivit stoppade av polisen och kontrollerade på Råsundavägen i Solna. Vad har du för kommentar till det? Inga kommentarer. Det uppgav i fordonstoppet att de var på väg till en studio på Råsundavägen. Vad vet du om det? Inga kommentarer. Hur kommer det sig att de strax därefter möter upp dig på 7-Eleven? Inga kommentarer. Yes, då har vi 11. Här, konversationen som följer under punkt 11. Den har du även blivit visad för i tidigare förhör. Har du något att säga om den idag? Inga kommentarer. Primecrime.se. Och 12. I konversationen står ytterligare en gång att Yasin fick låna Kams enkro. Kommentar till det.
Ingen kommentar. När fick du 1 krona i din besittning? Ingen kommentar. Hade du innan detta tillfälle använt dig av en 1-krona-telefon? Ingen kommentar. Hur loggade man in på aktuellt konto? Ingen kommentar. Ingen kommentar? Ja. Yes. I samband med att du greps så togs en mobiltelefon i beslag med beslagsnummer 162289 och så punkt 1. Och det var en svart Apple iPhone 11 Pro. Det har genomförts en telefontömning och jag kommer nog ställa några frågor kring den så att du vet. Är det din telefon som togs i beslag i samband med att du greps? Ingen kommentar. Vems telefon är det? Ingen kommentar. Gör du anspråk på den? Ingen kommentar. Ingen kommentar? Nej. I ärendet så har man upprättat ett brukar-PM. Det är liksom ett PM där man anser eller där man kommer fram till en slutsats om vem som är brukare av själva telefonen. Och efter kontroll av användarnamn på mail, Instagram, Apple ID samt sms och chattar så tyder allt på att det är din telefon. Har du någon kommentar till det? Ingen. I telefonen finns det bilder på dig och även bilder på ditt pass. Kommentar till det? Ingen kommentar. Vad har du för telefonnummer? Ingen kommentar. SIM-kortets telefonnummer som var 076-710-1092 som fanns i mobiltelefonen är anslutet till Swish som är med ditt namn som mottagare. Kommentar till det? Ingen kommentar. Och i telefonen så finns det en kontaktlista och jag undrar nu hur du känner de här personerna som jag räknar upp. Det är tre kontakter. En som heter Ilki med telefon 073-5722343. Vem är det? Inga kommentarer. Primecrime.se. Och sen står det Hval, HVAL, med telefonnummer 070-729-7174. Och där står det att användare abonnent är Hval Khalil. Vem är det? Jag kommer inte höra. Och det finns även en mailadress som är haval_khalil@hotmail.com. Vad har du för kommentar till att ha den mailadressen inlagd i telefonen? Jag kommer inte. Hur känner du Hval? Ingen kommentar. I telefonen finns det även en bild på Ilja Jurkovic. Varför har du den bilden i telefonen? Ingen kommentar. Hur känner du Ilja? Ingen kommentar. I telefonen så finns det även bilder på Einar som togs i samband med att han kidnappades. Varför har du de bilderna i telefonen? Ingen kommentar. Vart fick du bilderna ifrån? Ingen kommentar. Vem har tagit bilderna? Ingen kommentar. Vem har skickat bilderna till dig? Ingen kommentar. Det finns även en notering i telefonen som är upprättad den 30/3/2020 klockan 20:08. Där det står Rotterdam gånger 2. Varför har du upprättat den noteringen? Ingen kommentar. Vad betyder noteringen? Ingen kommentar. I en enkrochatt tillhörande Lobster Offer så skriver användaren Muja Head att enkronamnet Planinja och Samcrabs enkro är tagna från Jakob och att lilla lösen är Rotterdam och stora lösen är Rotterdam Rotterdam. Vad har du för kommentar till det? Ingen. Noteringen i din telefon Rotterdam gånger 2. Är det lösenordet till Samcrabs enkro som vi påstår att du fått låna? Ingen kommentar. Har du skrivit den i noteringen för att komma ihåg lösenordet? Ingen kommentar. Primecrime.se. I en dialog från Legendary Eggs Enkro den 30/3/2020 skriver Enkron Canary Pasta och frågar om Enkron är lämnad
och Legendary Egg svarar nu är med han bror. Då är klockan 20:06:26 när det här meddelandet skrivs. Det är 1:34 innan noteringen om Rotterdam gånger 2 skrivs in i din mobil. Kommentar till det? Ingen. Klockan 20:16:59 så skriver Legendary Egg till Canary Pasta. Jag skriver med han, jag gav han min väns enkro. Och det är 8 minuter efter att noteringen Rotterdam gånger 2 skrivs i din telefon. Kommentar till det? Ingen. I telefontömningen så finns det även en konversation från Native Message, aktuell kväll den 30/3/2020. Konversationen är mellan dig och en användare Iman. Kommer du ihåg den konversationen? Vad handlade den om? Ingen kommentar. Iman skriver och frågar klockan 23:20 den 30/3/2020. Gick det bra? Varför får du den frågan? Ingen kommentar. Klockan 23:35 svarar du nej. Kan du boka till mig? Abayo kanske uttalas. Iman ska då hjälpa dig att boka ett hotellrum. Varför? Ingen kommentar. Till vem är hotellrummet? Ingen kommentar. Imman skriver även, för om jag bokar med det kommer inte släppa in er. Kommentar till det? Ingen kommentar. Sen skriver du ett namn, Mohammed Abdul Ali. Varför gör du det? Ingen kommentar. Primecrime.se. I fortsättningen av konversationen så skriver du, kan du ringa och fråga om vi kan checka in? Vilka menar du ska checka in när du pratar om vi? Ingen kommentar. Hur känner du Ilja Jurkovic? Ingen kommentar. Det finns en tidningsartikel från Aftonbladet som publicerades i april 2020. Och den handlar om Ilja Jurkovic. Har du läst den? Ingen kommentar. I den artikeln omnämns du. Vad har du för kommentar till det? Ingen. Du och Ilja har suttit på samma anstalt och i artikeln stod det att ni kom varandra nära där inne och umgicks mycket. Vad har du för kommentar till det? Ingen kommentar. I utredningen så har det även inhämtats information om att du och Ilja Jurkovic har suttit på samma anstalt eller på samma avdelning på Salberg i anstalten. Ingen kommentar. Mellan 16/7/2019 och 28/9/2019. Kommentar till det? Ingen. Har du något ytterligare att tillägga gällande denna utredning? Ingen kommentar. Finns det någon utredningsåtgärd som du vill att vi vidtar? Nej. Försvararen, har du några frågor? Nej, tack. Har du någonting? Nej. Frågan när du sa tidigare att det var en konversation i telefonen mellan Iman och den som då påstås vara Yasin. Mm. Vad är det för typ av konversation? På native message. Det är... Ja, det sa du kanske. Ja. Vad är det för någonting? Någon form av vi ska se här. Någon form av sms-chatt. Jag är inte jätteduktig på vad native message är. Mm. Men någon form av chatt liksom. Ja, jag förstår. Mm, tack. Bra. Då är klockan 10:27 och vi avslutar förhöret. Mm. Yes.